Nu är Källgatan 2. Alla känner igen den här isen. Jättefin fastighet. Var är hissen? Kan man enkelhet filma den här hissen. Kolla, kameran får med sig mycket. Hissen är inte en stor, men det får man kolla, det får man hela dörren. Se hela där de öppnas. Och stängas.
That's it.